Jag heter Daniel. Jag är 18 år. Jag heter Daniel. Jag är 18 år. Jag går sista året på gymnasiet. På min fritid så tränar jag också en hel del. Jag spelade fotboll sedan jag var 6 år gammal. Men jag la av med det för ett tag sedan. Jag älskade träningen. Men matcherna, resandet och tävlingsmomentet kunde jag vara utan. Det var rätt tuffa tag på plan på elitnivå. Det kändes nästan farligt ibland. Och jag får ju inte bli skadad. Att sova borta är också en jobbig grej. Jag smög och smusslade. Jag är så trött på att smyga. Men jag är bra på det. Jag skulle egentligen inte levt idag om läkarna hade haft rätt. Det gav mig ett år. Inte mer. Min sjukdom är inget man pratar högt om på bussen precis. Man gör som mamma alltid har sagt. Man håller det för sig själv. Jag håller tyst. Hej, har du väntat lite? De flesta är rädda för det okända, säger hon. Så vi måste vara starka och hålla det hemligt till varje pris. Och så tittar hon på mig som om hon försöker se vad jag tänker. Som att hon försöker se att hennes ord verkligen trängde in mellan öronen på mig. Jag var 10 månader när jag blev sjuk. Den dagen är den värsta dagen i hennes liv. Jag är alltså sjuk, men det syns inte på utsidan. Förutom min lilla hemlighet så är jag en ganska normal kille. Jag går i gymnasiet, jag hade sex för första gången när jag var 15. Det var min polares kusin som var i stan och hälsade på. Jag berättade aldrig för henne. Det finns egentligen bara två personer som vet, förutom mamma, moster och mormor. Och det är Elsa och Emil. Vi går i samma skola. Emil och jag är klasskompisar. Elsa och jag läser spanska ihop och vi dejtade ett tag. Och ibland sov vi över hemma hos henne och hennes föräldrar. En dag skojade Emil med mig och snodde min jacka på en rast i skolan. Jag hade sovit över hos Elsa den natten och glömt ta min medicin på morgonen. Självklart hittade han den i fickan och läste på den. Han frågade mig vad bra för. Och jag sa huvudvärk och hoppades att han skulle vara nöjd med det svaret. Senare på kvällen samma dag ringde han mig. Han sa att han hade googlat medicinen och visste varför man tog den. Han bad mig ärligt att berätta hur det låg till. Ska du plugga nu? Jag har faktiskt en sak jag skulle vilja berätta för dig. Eftersom Elsa och jag kom allt närmare varandra så kände jag att jag var tvungen att berätta för henne. Men allt brast. Hon kunde inte ta beskedet. Hon blev helt chockad och gjorde slut. Hon stod i dörren och såg mig gå. Jag bad henne att inte berätta. Inte för någon. Inte på skolan. Snälla, snälla. Jag grät hela vägen hem. Men Daniel, kommer du hem redan nu? Men vad är det som har hänt? Jag har berättat nu. Och kunde inte ta det. Jag åkte ut därifrån. Livet kändes så hopplöst. Hur ska jag bära mig åt?
Om inte min bästa vän kan ta det, vem ska då kunna ta det? För Emil berättade jag inte frivilligt. Han pressade mig och så kom den bestämda, raka frågan som fick klockorna att sakta sig några sekunder. Som fick oss båda att hålla andan en liten stund. Har du HIV? Det blev helt tyst i telefonen och för ett ögonblick kände det som att han ångrade sin fråga. Det var som att det var lättare att leva utan vetskapen om att jag var HIV-positiv. Han lovade mig att aldrig berätta, inte för någon. Och nu hade jag plötsligt en vän som jag kunde prata öppet med om min sjukdom. Och det kändes faktiskt väldigt skönt. Efter några veckor fick jag tillfälle att prata med Elsa efter en lektion. Vi gick och fikade och jag fick henne att förstå att jag inte kunde hjälpa att jag var sjuk. Hon hade varit lika ledsen som jag och vi lovade varandra att alltid vara vänner. Det känns skönt att det finns två som vet att jag har HIV. Två som jag kan prata med. Två som förstår varför jag är mer förkyld än andra. Två som jag kan berätta för att jag ska till läkaren för att kolla min virusnivå. Är du här idag? Du kan komma med mig en gång om du vill. Inte ens min pappa vet att jag är sjuk. Och inte heller min älskade kusin som jag har vuxit upp tillsammans med vet något. Jag vet att jag borde berätta för den där tjejen som jag hade sex med den där gången. Men det blev bara inte så. Och om jag berättar, vem vill vara med mig då? Men jag skyddade mig. Eller ska jag kanske säga skyddade henne? Jag använde kondom. Jag skulle aldrig riskera att utsätta någon för HIV. För jag vet hur jobbigt det är. Några gånger har jag funderat på att ta kontakt med henne och berätta. Men tänk om hon anmäler mig. Då åker jag ju i fängelse. Jag lever med en sjukdom som alla är rädda för, men få vet något om. Många vet bara att den smittar och är dödlig om den inte behandlas. Jag vill verkligen bli öppen med min sjukdom. Att andra ska kunna se på den som vilken annan sjukdom som helst. Jag vill och jag tänker bli öppen med att jag har HIV. Jag orkar inte leva mitt liv i hemlighet som mamma gör. Och när skolan är slut och jag får ett eget liv med arbete och jag flyttat hemifrån, då vill jag kunna berätta. Men nu går det inte, för det skulle vara att förråda henne och det kan jag inte. Mamma kommer aldrig bli öppen med att hon har HIV. Hon har för många negativa upplevelser efter att ha försökt berätta. Jag heter Daniel. Jag är 18 år. Och jag har HIV.